Hej. Jag tänkte att vi skulle jobba lite grann med en ja, en rättvikspolska, Karispers polska. Den spelas mest som hambo nu för tiden. Och skillnaden mellan hambo och polska, det får du faktiskt nästan fråga någon annan. Ja, jag har någon liten amatörteori, men ja, vi tar det då. Om vi säger hambo. Stegen i hambo är ju 1, 2, 3, 1, 2 och 3 och 1, 2 och 3 och 1, 2 och 3. Och sen snurra runt och snurra runt och snurra runt, snurra runt och snurra runt och så kommer 1, 2 och 3. Det är ju hambo. Polska är ju ganska lika, men då går man 1, 2 och 3 och 1, 2 och 3 och 1, 2 och 3. Sen när man tycker att man har gått tillräckligt så kan man börja snurra med samma steg i fötterna i princip. Och då blir det lite mer en, två, tre. För i snurren så behöver man en, två, tre. En, två, tre. En, två. För att komma runt. Man behöver alltså en liten skjuts på tvåan. Och det är liksom skillnaden mellan hambo och polska. Nu kanske jag får alla folkdansare emot mig med den här enkla beskrivningen, men det är min amatörteori. Och Karispers polska är melodimässigt och stråkmässigt så att det väldigt gärna blir hambo. Okej, jag spelar den så får vi se om det är någonting som du tycker att du vill lära dig. Det handlar om. Ungefär så. Den går i D-dur. Och den följer ett ackordsmönster som är väldigt vanligt för den här ja, hambo och schottisar. Det finns jättemånga. Den går alltså på första skalans första tonsackord. I det här fallet då ett D-dur-ackord. Och sen ett A-dur-ackord. Så det är D och A i första reprisen. Andra reprisen börjar på ett G.
tror jag att jag svamlar lite grann. Nej, G. Ja, alltså D, A, D. Andra reprisen börjar på ett G. Det är det jag är ute efter. Första skalans första tons ackord, skalans femte tons ackord, fram och tillbaks lite grann. Och när andra reprisen kommer, skalans fjärde tons ackord. Och i D-dur så blir det D, A, D, A, D, A, D, A, D, A, D, A, D, A. Och när andra reprisen så G. Och så tillbaks till D, A, D, A, D, A. Vi tar den sakta med allt. Alltså lite dubbelgrepp eller lite lös sträng och drillar och sånt där va. Thank you.
okej, okay, det var första och andra utan repris. Jag tror att du har det du behöver, va? Det är det du... Vi kan ta stråkföringen lite grann. Det är alltså ner på ettan, upp på tvåan, precis som i polska. Och lös problemet så att det blir ner på nästa etta. Det är ju den principen. Som egentligen är typiskt västerdalskt, alltså en väldigt kort uppstråk före ettan. Men vi ska inte gå in på det, för då blir vi alldeles vimsiga. Det finns så många experter på det här, så jag tänker inte utge mig för att vara en av dem. Jag bara spelar. Och jag har ganska roligt. Och det hoppas jag att du har också. Och lycka till med din version av den här låten. Vi ses när vi råkas. Hej då.